livet. Man bara ursäkta min morgonrösten är helt brutal. Vad är klockan baby? Alltså ni vet ju. Strax innan 8, 7:50 är klockan. Och vi tänkte gå ner till frukosten. Det är lite halvdisigt idag. Vi är nu i Kep. Ni fick hänga med lite när vi var i, dels hos pappa i Phnom Penh. Och även i Siem Reap. Alltså där Angkor Wat ligger i förra vloggen. Men nu har vi alltså tagit oss till, alltså ursäkta mig. Nu har vi tagit oss till Kep. Och igår så gjorde vi zipline. Jag kan klippa in några videos här. Det var typ som en höghöjdsbana i skogen. Det var så roligt. Och det här är typ en liten kan man kalla det typ en liten semesterort här i. Ja, jag vet inte vad det är. Det känns typ som en liten, det känns lite halvturistigt, men det känns väldigt dött. Och nu borde det ju vara mycket folk. Men det känns nästan som att det typ är alltså kambodjanernas turistort. Eller förstår ni vad jag menar? Det kanske är massa utländska turister som åker dit också. Jag har ingen koll. Väldigt mysigt här i alla fall. Jättefin national park. Och den här ziplinen igår, höghöjdsbanan var så rolig. Jag tänker att jag kan visa vårt hotellrum. Nu ser det ju ut lite som skit. Men här är sängen. Här är vår jättestora balkong. Så mysigt. Alltså det är så mycket hängmattor i det här landet. De finns verkligen överallt. Och här är liksom... Åh gud, det är så jättemysig morgonstämning. Det är så helt tyst och bara lite fågelkvitter. För fan vad mysigt. Och det här är väl det tråkigaste med vårt rum. Badrummet. Alltså det är lite... behövs en liten touch-up här och där. Alltså är det där... Vad är det där? Är det mögel? Eller... Titta här. Ja, det är liksom... Ja, it needs a little bit of shaping here and there. Men funkar absolut. Och vi bor ju bara här en natt. Och vi tycker att... Alltså vi älskar ändå den här viben med att det är bungalows och sånt. Freja är vaken! Hi cutie! Did you sleep well? Yeah. Kolla, så alla bor i små bungalows liksom. Det är så mysigt. Den heter alla rummen Pineapple. Vi har Kiwi, Passion, Mango hitåt. Vi bor i Mango. Pappa bor i Durian. Och vi alla vet ju hur den frukten luktar. Om ni har hört om Durian. Det ska ju vara alltså, den mest illaluktande frukten. Men som tydligen smakar gott. Nu är vi på väg mot Frullen. Jonas och min lilla syster. Hon är så liten, den här lilla tjejen. Men hon är väldigt charmig. Ni skulle sett igår på ziplinen. För att Freja, 5 år. Men är liksom otroligt liten. Fick liksom följa med på ziplinen. Jag tycker det är helt sjukt att så här, de tillåter det här. Och du vet, det var en guide med. Men han typ visade skitsnabbt. Och sen bara åkte han iväg. Så att jag bara, hur ska man fästa den här ziplinen? Alltså det kändes så sjukt oklart. Och så började vi liksom fästa Freja. Och vi var så här, men gud, är det här liksom safe? Men det gick jättebra. Men det var bara kul. Alltså jag ska visa någon video på när de liksom behöver lyfta upp Freja. För att hon är alldeles för liten. Det var så kul. Are you having a fun time with us, Freja? Yes. Yay! Can you say something more in Swedish? You could say jag heter Freja. Jag heter Freja. What did you say this morning? You said pineapple. Do you remember the word? Ananas. Ananas. And yesterday we asked you what you wanted to work with, what you want to be when you grow up. I'm gonna be a dancer. You're gonna be a dancer. We want to see you dance. Maybe we can dance together on New Year's Eve. Do you want to do that? We can be a cool girl gang and dance together. Okay. Okay, lite skeptisk. Okay, let's warm up in the sun and then we can go swimming. Sounds like a plan? Yeah. Efter 3 timmars roadtrip så har vi äntligen kommit fram till hamnen. Och vi ska ta båten till Korong. Vi är så taggade. Alltså jag bara längtar till det där vattnet och få bada i sjön. Eller sjönhavet. Och strand. Fy fan. Tänk att vi bara badat
typ 2 gånger i pool liksom. Kan inte vara i Kambodja och inte bada i havet. Vad är det här? Vi beställde lite bagels hette det, men det var ju verkligen typ panini. Jättegott. Med egg, cheese and tomato. Vi har ju bokat då en sån direkt båt till vår eller till vår strand. Så det här är typ en liksom lite dyrare transportation. Men man kan ta direkt färjan också som går till en annan pir. Jag vet inte om ni hör mig. Jag undrar hur mycket människor det är på dem. Alltså kolla på havet. Nej alltså förlåt, men det här är det sjukaste. Kolla på det här. Älskling! Är vi lyckliga nu? Jävlar. Okej, här är våra rum. Nej men hörni, alltså jag blir så taggad nu. Det här är helt sjukt. Här är poolen. This is Ananya homemade iced tea. We have a mango juice. Åh jävlar vad god. Du, den här var jättegod. Okej, välkomna till vår sjuka hotellrum. Alltså det här är så fint. Det är helt nytt där hotellet öppnade för en vecka sedan. Och det sjuka är att så här, bilderna, för de hade typ 4 bilder på booking. Så vi bara, men gud, det här måste ju vara någon scam. Och min brorsa bara, det är AI-bilder, det ser man ju. För att det var så fina. Men nu när vi ser det i verkligheten så bara, okej, det var så här fint. Badrummet var inte lika roligt. Alltså om man får vara kräsen, men det var ju fräscht. Men det här då, alltså kolla. Älskling, hur bra ska man ha det? Vet du, det här påminner lite om den vi var på Zanzibar. Ja, faktiskt. Den här stylen liksom. Och sen utsikten. Alltså, jag kommer börja gråta. Åh fy fan. Nu byter vi om och går och badar. Do you see yourself there? Yeah. Är du nöjd av att det är du som hittar det här hotellet? Så Jonas, jag säger det igen, han är så bra på att hitta hotell. Det här är ju helt jävla magiskt. Nu har vi stannat på en liten bar här på stranden och tar en liten drink. Alltså Oskar spelar lite kort. Livet är bra. Du visar ju alla mina kort till Hanna nu. Hon vet ju exakt vad jag har. Oj. Gjort oss i ordning för middag. Och nu sitter vi här på restaurangen, har det så trevligt. Och jag har beställt fish tacos. Jävlar, din såg också riktigt trevlig ut. Nu är vi hemma från restaurangen. Vi tog ett glas på en annan bar, en strandbar, på vägen hem. Och nu ligger vi. Jonas är så varm. Han bara, är du taggad på att lägga undertäcket? Jag bara, ja, jag fryser lite. Det är så varmt. Och Jonas vill ligga som Patrik Sjöstjärna för han är så jävla varm. Han bara, jag kan inte röra mig. Men sätt på full sprutkallt då. Jag har ju inte blivit förkyld för att han har velat ha så kallt alla kvällar. Men det är ju inte blivit kallt. Ja, jo. Jag har behövt ligga med, i natt fick jag ha en handduk som extra täcke. The sand is lovely today. You're so cute. God morgon. Jag ska ut på en liten morgonpromenad tänkte jag. Se, det verkar som att jag får Freja med mig. Men oj. Otroligt att vakna på den här ön. Det är verkligen paradisö. Jag fattar ingenting. Det här, alltså jag njuter så mycket. Är vi redo för moppe? Kolla gullig hjälm Jonas har fått. Gullig! Och jag ser ut som en galning. Men det är bara för jag inte vill ha någon sol.
Åh herregud. You can Be afraid. Oh my god. Oh my god. Åh fy fan vad söt. Hej! Hej! Oj, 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 oj. Nu är vi då på Longset Pier Beach, eller om det heter Koorong Central Beach. Vi har inte jättebra koll. Så vi tänkte bara käka lite lunch här, och nu la vi då oss bara på rakt på stranden innan vi ska käka lite lunch. Vi tog mopparna hit som ni såg. Alltså det här är min dröm. Alltså vi har längtat så mycket efter det här, och vi sa det, vi bara gud, det är så sjukt nu vet när man stannar upp en stund och känner att man njuter av det, inte efteråt när det är ett minne utan när man liksom är i det. Det är ju sällan man liksom kan vara så här: oh my god, gud vad bra. Eller så känner man ju såklart. Men ni vet vad jag menar. Alltså ofta är det ju efteråt. Typ nu, alla de här dagarna vi har haft, tiden har ju gått så här fort. Så att det kommer ju snarare vara så här: gud vad mysigt det var när vi var där. Men nu äntligen så hinner vi liksom landa. Så nu hinner man verkligen känna så här: oh my god vad jag njuter av varje sekund. Tillbaka på hotellet, vi har legat vid stranden ett litet tag. Vi har duschat, fixat oss, och alltså det är nyår idag. Jag har ingen aning vad jag ska på mig. Nu står jag och sminkar mig lite. Och vi har ju då ingen spegel, alltså det är jättedålig belysning i badrummet. Så att jag har satt ner den här väldigt, vad heter det, smudgade spegeln. Men det får funka suveränt. Det är ju liksom bara holiday sminkning eller man ska säga. Även fast det är nyår så känns det som att man inte vill vara kanske för sminkad, säger jag som står liksom med full mundering, eller vad säger man? Jag vet inte vad jag ska på mig. Planen är att åka först till Long Beach där man kan se solnedgången och ta en drink. Får se om pappa och de följer med på det, eller om det bara blir jag, Jonas, min brorsa och Hanna, eller om, ja, vi får se vilka det blir. Vi har i alla fall hyrt moppar för hela dagen, så att vi tänker att det är värt att åka och se solnedgången och ta en liten drink på den stranden. Och sen tänker vi att vi ska komma tillbaka till hotellet. Alltså det bästa som finns är ju att ta slut på produkter, framförallt på, eller det är liksom så satisfying, och framförallt att göra det på semester också. Jag tycker inte också att det är så nice att man liksom kommer hem med mindre saker. Inte för att den här har tagit jättemycket plats, men den här lär ju ta slut nu. Och Hanna hade en så mysig idé om att vi ska typ skriva, hon hade sett på TikTok, skriva så här brev till oss själva som man då öppnar nästa nyår. Så mysig grej. Så att ja, vi får se om vi hittar något sånt. Jag tror att jag kommer åka moppe i de här Heatless Girlsen, för att vill ju inte paja frillan. Den kommer ju ändå, det är så fuktigt här så att det lär ju ändå bli inget hår kvar när man väl, alltså det lär ju ändå vara platt när man väl kommer fram. Men at least I can give it a try. Okej, jag sätter på mig kläderna som är alternativen, så tänkte jag säga att ni kan hjälpa mig välja. Det kommer ni inte kunna göra. Jag har ju liksom bara slängt ner lite olika klänningar jag hade hemma. Så jag vet inte om jag kommer vara överklädd, för att det känns ju också chill när man är liksom på en ö. Men man vill ändå vara fint i nyår, ja, ni vet. Hörrni, vi har tagit moppen till Long Beach, för att här ska det vara den finaste solnedgången. Och kolla på det här. Alltså, helt sinnessjukt. Det här blev outfiten. Jag glömde ju visa er vilka options jag hade, men Jonas fick vara med och bestämma. Och den här är ändå trevlig för nyårsbilden så. Nyårsmiddag. Och Hanna och Alexander hade med sig papper och kuvert. Så att vi ska nu skriva typ så här, det bästa med 2025 och vad man hoppas med 2026. Och sen ska man öppna de här nästa nyår. Så himla mysigt. Jag hoppas att det här liksom blir typ en ny tradition. Så mysigt.
tårta. Oj, den är jätterinnig. Jag har chocolate fondant cake. Vänta på brodern har inte fått. Det är så kul för att pappas frus bror är här. Och han heter, fast på deras språk, han heter Broder Kom. Och när pappa sa det flera gånger i början så trodde ju Alexander att pappa bara sa så här: Broder Kom. Alltså hela tiden. Så vi fattade inte, vi bara: pappa, du måste sluta säga, kalla honom för Broder Kom hela tiden. Sen bara, nej, han heter det. Vi bara, ja. Det är jätteroligt. Okej, taste test. Men man hade ju velat ha glass på den här. Också att så här, klockan är 22:30 och typ hela restaurangen har lämnat. Det är bara vi kvar. Och typ 2 bord till. Men nu har han ju tagit av sig hatten. Jag skulle filmat honom innan. Ja, alltså vi tycker så synd om musiken. Men han vibar ju. Han kom fram och skålade med vårt bord. Han är nog tacksam för att vi ändå... Jag har varit uppe och dansat 2 gånger. Den här var ju sjuk. Det var ju verkligen kladdkaka. Vi har tagit oss till Grannhotellet. För här var det lite mer party. Här har de DJ. De spelar just nu Save the World. The world tonight. Man är proud svensk när det spelas svensk musik utomlands. Och vi har liksom lekhörna här, perfekt för Freja. Men hennes lekhörna är ju typ dansgolvet, jag ska visa. Jag har redan kört stå på händer. För nu spårar min familj här. Jag vet inte ens varför vi inte går till de alla andra dansgolven. Jag älskar min familj. Morgon, vi hade världens bästa nyår igår. Gud vad mysigt det var. Freja, did you have a good New Year's yesterday? Yeah. Did you dance a lot? Yes. Alltså Freja dansade alltså i... How many hours did you dance? Like for 4 hours straight. First during the dinner, the whole dinner. And then we went to the other hotel and danced everyone. Yeah. Was it fun? Det var så mysigt. You want to say something in Swedish? Vad heter du? Jag heter Josefin. Vad heter du? Jag heter Freja. Hur mår du? Jag mår bra. Bra! So good. High five, girl. Yeah. And what was the unicorn's name? Ense. Yeah, right. Yeah. Wow, say cheese. Under the sea. Ariel and Sebastian the Crab. Yeah. Okay. Are you ready to get out? Okay. Say 3, 2, 1. Release the sand monsters. Okay. Release The sand monsters! Come on! Hjälp henne en hand upp. Come on, push. You're strong. Push. Strong. Yes. She's such a strong girl. Grab my hand. Come on. And then do like this. Kolla där är fossingarna. Oj. Kille. Hörrni, hela dagen idag har gått. Vi har varit lite sega. Alla har sovit liksom till och från. Det blev inte jättestökigt igår, men det var så roligt. Alltså vi har garvat så mycket. Jag tänker att jag kan göra en liten recap innan jag avslutar vloggen här. Men vad har vi att säga om gårkvällen? Alltså middag, först stod vi middag då på Grannhotellet. Och det var så kul för att vi fick liksom välja 3 rätter. Så vi fick välja på mellan 3 förrätter, 3 huvudrätter och 3 efterrätter. Och när vi alla såg menyn så såg vi bara ordet lobster och bara lyx hörni, den här tar vi. Och pappas fru bland annat och exakt, de var ju typ så här, de körde med Google Translate till Khmer, alltså kambodjanska, kan man säga kambodjanska? Alltså det man pratar i Kambodja. Och då, för dem blev det då shrimp. Vi bara no, lobster is like big like this, big shrimp. Och sen när vi fick in den, så att då beställde ju brorsan det, men pappas fru tog fortfarande liksom någon annan rätt för att hon var så här, ja nej men jag skippar den typ. Och även Hanna, alltså Alexanders fästmö,
hade tydligen sett ordet river lobster, alltså sötvattens liksom flod, och var så här, känns lite skeptisk med en hummer från det. Men vi la inte märke till det, så vi beställde in det och fick in så här små, alltså små, det var ju stora, det var som tigräkor. Ja, så det var ju gott. Men det var liksom inte det man förväntade sig. Ja, och det var bara så kul att vi hade suttit där innan och var så här, du vet, nästan lite översittare och skulle vara så här mot Freja och så här bara, have you had lobster before? Like big shrimp, och visade så här med handen, och sen kommer det liksom in så här små. Alltså det som var förlåt, men alltså de här jävla waspsen, det är så här stora bin som har, alltså fy fan. Ja, det jag skulle säga var i alla fall att det var ju liksom dyr, alltså såklart, för att det är alltid så här med turist på nyår, så fort det är nyårsmiddag så bara $45 per person. Och det är inte mycket i svenska mått när man får 3 rätters med lobster. Nu var det ju förvisso river lobster och det är tydligen jättebilligt här. Men i alla fall, det var så kul då för att alltså Svejpaus brorsa, han äter liksom allt och är verkligen okräsen. Men när han till och med satt och petade i maten, då vet man att det inte var så bra kvalitet. Och han var ju så missnöjd över att det var så dyrt med det man fick. För att så här, man fick liksom sån här då som är låg kvalitet, sötvatten. Alltså jag vet inte om man ska jämföra det med i Sverige, men jag antar att det är så här, typ som att man tänker att man ska få löjrom och så får man sån Kalles kaviar typ. Ja, alltså men nästan få sån. Ja, men det var inte bara lobster som var kul. Det var ju att menyn var ju bara på engelska, så att de var ju tvungna att köra Google Translate. Ja, exakt. Så när det stod shrimp, det var ju typ mer det det var. Tunn och käka absolut allt. Han stackaren hade ju, frågade inte oss om råd, så han hade ju beställt carpaccio. Alltså, och jag tror inte han såg att han strugglade och kämpade i sig, stackaren. Och jag tror inte att han inte ville äta upp, så att det tog så lång tid. Sen kom den här jävla river lobstern, så blev han ännu mer besviken. Han bara, vad fan det skulle så beställde de då, vi hade ju tagit, den var ju god ju, typ passion fruit panna. Ja, och jag tog ju chokladfondant som ni såg, det var ju asgott. Men de hade tagit dried fruit cake och den tog de en tugg av, alltså den kunde de inte. Dried. Den var dry. Ja, men det var jättekul i alla fall, så att vi sa det, vi bara, även om man liksom kanske inte fått det man betalar för och allt sånt. Jag fattar ju för dem också att så här, de kan gå ner till hamnen och köpa liksom färska skaldjur för ingenting. Och sen så kostar det så mycket. Så det roliga är att nu under dagen idag, det var som att han ville ta igen för att det var så dyr middag igår. Nu har han, alltså brorsan då, varit ute och samlat såna sjöborrar. Så nu hämtade han sås på restaurangen och sitter på rummet och äter sjöborrar. Alltså det är så jävla sjukt. Ja, men vi skrattade så mycket under middagen igår. Och jag råkade göra stopp i toan, alltså så jävla stelt. Till mitt förslag så var det liksom redan papper i toan, så när jag kommer in och så kommer det liksom mer papper, så märker jag att det inte går att spola. Så sen då när Alexander ska gå in efter mig, jag bara, nej det är typ lite stopp. Så här, det är stressen när man kommer ut och man inte kunnat spola ordentligt. Och så trycker han igen och då bara åker vattnet upp nästan till ytan. Och vi bara, nej, vad ska vi göra? Jag vågade inte säga något, men Alexander sa faktiskt till receptionen. Så att det var the right thing to do. Och sen körde vi party på grannhotellet bredvid, för att det var ju inte så, ni såg ju musiken, det var ju inte jätteröj på vårt hotell. Nej, men och grannhotellet hade ju lite mer party, för jag vet inte om ni såg, men vårt hotell hade ju liksom ganska mysig lounge-musik och live-musiken körde ju liksom väldigt lugna låtar, och vi var typ de enda som klappade med och skålade och så här. Han var ju portugis, så att vi var ju så här OG, alltså körde på portugisiska. Ja, så att det var väldigt kul. Så han älskade ju oss, gick fram och skålade med oss och sånt där. Men det var ju liksom inte så röjigt. Så att sen gick vi till grannhotellet som hade DJ. Och då blev det liksom Avicii, det var massa svensk musik, Swedish House Mafia. Så då röjde vi dansgolvet ordentligt. Ja, väldigt kul nyår. One for the book, som vi verkligen kommer komma ihåg. Framförallt för alla de här roliga internskämten som blev. Nu ska vi njuta av sista kvällen här på Korong, och imorgon åker vi till Korong Sanlem. Vi ses nästa vecka ni. Puss!